Hej allihopa! Idag har jag varit och köpt en sak på Coop. En Pokémon-tidning. Så här ser den ut. Jag fick lite hjälp att öppna för de är så svåra att öppna. Så här ser bättre. Jag har börjat samla på Pokémon-tidningar igen. Jag har haft Pokémon-tidningar förut. Men de sålde jag och det ångrar jag jättemycket. Har lite att kolla i sen. Så fick man med Pokémon-kort. Där är Meowth, min favorit-Pokémon. Och jag vill bara berätta att när jag var på väg hem från Coop kom det fram två YouTube-fans på mig. Det var två killar. Och vad heter det? De sa att jag var bäst och så. Och de prenumererade på mig och sa att det var jätteroligt. Så tack så jättemycket. Och så fick man med den här. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting, men vi kan öppna och kolla. Jag är inte så jättebra på att öppna saker. Och det var som jag trodde. Tror jag. Eller vad är det här för något? Jag vet inte. Jag trodde först att det var små Pokémon-figurer, men det är något annat. Men jag vet inte vad. Något man ska bygga, men det var ingen ritning. Jag ser inte det i alla fall. Jag får fråga personalen. Men vi ska öppna Pokémon-korten och se vad det är för några. Och gud, det var så jättelänge sedan jag köpte Pokémon-kort. Det gjorde jag jättemycket förr när jag samlade på dem. Se om jag kan öppna. Nej. Ja, nu. Ja, det gick lite sönder. Ja, nu. Nu gick det. Så. Jag är inte så jättebra på de nyaste Pokémonen. Men här är någon. Jag är bättre på de gamla. Åh, ja. Det var några gamla med också. Här är Pidgeotto. Den känner jag igen. Jag känner igen de gamla mest. Här är Nidoran. Det är också en gammal. Jag gillar de gamla mest. Här är någonting. Jag vet inte vad. Det kanske är... Jag ska se. Aj. Jag vet inte vad det är för någonting, men något är det. Yes. Men det är jättekul när ni kommer fram och vet det, frågar om de får ta bild och så. För det gjorde de där två pojkarna. De ville ta kort på mig och det var jätteroligt. Så det är andra gången två stycken, eller det andra gången folk vill... Ta kort med mig. Jep. Så jag var jättenöjd med det här som jag köpte. Jag ska kolla vad det här är för någonting. Jag vet inte vad. Något. Ja. Synd att det inte var Pokémon för djur. Jep. Men hoppas ni tyckte om den här videon. Så hörs vi nästa.